Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. För det är så här, det sjukaste har alltså hänt. Noob-Erik har dödat Mr. Savage i ett vanligt game. Och det här är alltså ingen clickbait, inget fake. Jag kommer visa det nu direkt efter introt. Det är alltså sant, Noob-Erik har dödat Mr. Savage. Och det ni kommer att se har jag redan spelat in sen tidigare, så jag vet ju vad som kommer att hända. Och Noob-Erik hade ju ingen aning om detta, så ni ska få se då hans reaktion när han för första gången får reda på det. Och sen kommer jag även prata med Noob-Erik innan jag visar klippet, så kommer att bli väldigt intressant samtalsämne. Men det här är nice. Och Mr. Savage, det är ju min kompis. Ja, han har ju träffats och umgåtts lite. Så nej, jag har bara tagit en bild med han. Men han är riktigt grym. Han är, alltså, för er som inte vet vem Mr. Savage är, så är han världens bästa Fortnite-spelare. Han är från Norge. Men tumme upp och gilla det jag gör här på YouTube. Subscriba och kommentera någonting. Och använd gärna Great Cook Kebab i iShoppen om ni vill supporta mig. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Okej, allihopa. Nu är jag inne i Fortnite. Och jag ska bjuda in Noob-Erik här med tag. För att det är ju som så här. Att det är någon som har taggat mig på TikTok i en av Mr. Savage videos. Och tydligen så ska alltså Noob-Erik, alltså Nooben Erik, har dödat Mr. Savage i en vanligt game. Och jag tror inte Erik vet om detta, eftersom Savage kör ju alltid med Anonymous mode, så man vet inte om det är han. Och jag har inte hört någonting, och det var ändå ett tag sedan det hände nu, och det var ett tag sedan jag blev taggad i detta klippet. Men jag ska visa er här, så ska vi se på TikTok. Så är man inne här på Mr. Savage TikTok. Till att börja med, det här upptäckte jag eftersom jag blev taggad av någon, säkert av er som kollar, i en video på Mr. Savage. Så jag fattar liksom inte, vad är det den personen har taggat mig? Och så rullar man ner här, och så är det denna videon då här. What is this movement? Och nu står det inte vem det är som har taggat mig, för den här lades ju upp den 19 december. Så det är ju väldigt länge sedan. Så det har ju gått ett par dagar, men jag har aldrig kunnat göra en video av detta, för det var julledighet och allt och andra. Sen har det varit RIP januari och sånt. Och eftersom det inte finns någon skins i itemshoppen att köpa, så gör jag en sån här video nu istället när jag har tid. Jag fattade inte vad detta var, fast han skrev att det är Noob-Erik, han som taggar mig. Så, men det finns ju inte kvar. Men nu kan vi kolla här hur detta är. Så det är alltså Mr. Savage som möter någon. Och där dör han. Bro, like, does it look like I wanna do this? Does it look like I wanna do that? Och sen så blir han arg. Han blir arg för att han hoppade över en vägg här. Den väggen är han arg över. Eller att han kanske inte hoppade av. Men tar man denna i slow motion, så kan man se här. Kör. Där! Eliminated by Twitch Erik 71. Alltså det är lite text, eller denna här täcker lite, men vad jag kan se så står det Twitch Erik 71. Och då börjar jag fundera, är det verkligen Noob-Erik som har dödat Mr. Savage? Alltså kan det vara så? Och jag har kollat på vad det är för skin han hade som han mötte. Och det är ju faktiskt en birdie, om jag inte minns helt fel. Där, ser ni det gröna skinnet? Birdie. Det är där. Det är den här golfspelaren. Hon här är det ju, den birdie skinnet. Den där. Det finns en annan style som ser ut så. Men det är den gröna varianten. Så att det är den vi ser på bilden. Och jag vet att Noob-Erik brukar använda det skinnet ibland. Och jag har inte frågat Noob-Erik om detta verkligen är han. Jag har inte sagt till någon att detta kan ha hänt. Så ingen vet om att detta har hänt. Så nu är ju frågan om Noob-Erik kommer känna igen vad som har hänt. Och jag tänker så här, att jag ska fråga ut han lite i lobbyn vad han brukar ha för main skin. Och sen så ska jag visa detta klippet då, när jag tar väck hans ansikte. Så han får bara se alltså detta klippet. Så får jag då se om han känner igen detta. Och sen ska vi då se om han reagerar på att det är Mr. Savage, okej? Okay? Tjena Noob-Erik. Tjenare. Läget? Ja, det är bra. Jaha, vet du vad vi ska göra då? Nej. Nej, men det kommer du få se. Jaha. Du kommer få se det. Men kan du börja med att, får jag se vad dina olika main skins är för något? Vad? Du kan bara sätta på vilka skins du brukar använda. Såhär, okay, när du kör, okay. När du kör såhär, till exempel när du kör ranked eller så. Ja. Jag brukar ha, nu ska vi se det här. Okej, och utöver den då? Ja, men ska jag välja mera? Ja, men bara gå igenom de vanligaste du brukar ha. Den här då. Okej, vilka mer? Den här. Jaha, och vilka mer? Ja, men hur mycket ska du ha från mig? Det är typ mest de jag kör. Sen kör jag typ den här ibland alltså. Men det var länge sedan nu. Men den kör jag också ibland. Sorry där allihopa. Jag har mutat. Där är den. Ja, är du nöjd nu eller? Okej, ingen mer då? Men alltså, det är typ mest de jag kör. Nej, ja, ja. Vi kan köra ett game. Jaha. Där bytte du skin, varför det? Ja, jag bytte skin.
Jag känner, okay. Jag känner att... Ja, vilket du vill. Ja, exakt. Exakt. Låt mig ha det här då. Men alltså, men då... på senaste tid, vi säger den senaste månaden. Aha. Känner du igen någonting att du kanske har, att det har gått bättre för dig i Fortnite än tidigare? Hur ska jag veta det? Ja, men alltså, känner du typ att du, att det är någonting, alltså något speciellt har hänt kanske i Fortnite? Nej. Eller jag vet inte, jag känner väl bara... Men ibland har man ju... Alltså... Desto mer man kör och desto mer kör på kvällarna, då blir man ännu svettigare eftersom de har kört så länge på dagen, så de är svettigare på kvällen liksom. Det är väl bara det. Okej, okay, det var ju en jäkligt tråkig förklaring. Vad är den förklaringen? Är det det du känner har gått bättre att du har kört på kvällarna? Nej, men så känner jag alltid att i början på dagen när jag kör, då känner jag mig jättesämst. Sen på kvällen när jag kör vid typ så här 8 och sånt, då känner jag att jag börjar bli svettigare på, alltså då kan jag edita bättre, skjuta bättre, alltså då kan jag allt bättre. Okej, okay, vad vill du hoppa då? Jag vet inte. Vi kör Peter. Ja, oh, visst, why not. Men du, om jag ställer frågan så här då, har du några så här idoler du ser upp till i Fortnite? What the hell? Nej, men alltså, har du någon så här du bara wow, han eller hon gillar jag? Måste jag säga dig nu här eller? Nej, du säger vad du vill. Ja, jag trodde det var så här peak du försökte lägga till med att jag skulle säga dig. Jaha, men jag brukar titta mycket på Semi, han är bra. Semi, ja. Han kör ju mycket no build, så att jag har ju en skin combo. Och den glömde jag visa, den kör jag också mycket med. Okay. Men det är väl han, Moneymaker. Är det bara de två? Mr. Savage också körs jag mycket på. Fan, alltså jag har... Va? Oh my god. Alltså det hände något, jag fastnade. No. Jag fastnade under en drönare. Det där var det konstigaste. Ja. Vad sa du? Kollar du på Mr. Savage? Ja, han är bra. Vad är det som är bra med han då? Men han är typ i sin prime just nu. Okej, lär du dig något av honom? Alltså man lär ju sig över att kolla på alla som är bra. Tror du hade tagit någon av dem i 1v1? Alltså inte vunnit över, men jag hade kanske kunnat döda minst en gång kanske. Om vi säger att du möter dem 10 gånger. Vi börjar med Savage då. Om du skulle möta han 10 gånger i 1v1. Hur många gånger hade du vunnit? Alltså en förhoppningsvis, men alltså ja, två. Så 10% chans? 10-20% chans. Ja, så jag tänker jag kör på kontroll. Jag suger ju typ. Vadå, jag klappar ju dig 1v1 ju. Nej, what, eller gör du inte. Kan du reboota mig eller? Ja, men det är folk här. Ser du, nu kommer de här. Ingen minns en mes. Kom igen nu då. Nej, ju va? Nej, de var fight. Okej. Ja, okay. Jag kommer ju dö nu. Men om du är tvungen att välja en favorit av de tre du valde, vem hade du valt då? Men Moneymaker då. Moneymaker, det är min gamla duo. Det är min gamla duo, min gamla only app duo. Nej, what the hell. Vad, jag har ju kört duo med han där ju. Ja, men ja. Kommer inte du ihåg det? Jo. Okej, men vem är bäst av de tre då? Mr. Savage. Mycket bättre än de andra. Nej, men han är bäst på build och Semi är bäst på no build. Och Moneymaker är väl, han är väl helt okej på no build, men bäst på build. Men du vet att jag har ju, jag är typ känner ju Savage. Ja, träffar han på ute på krogen, wow. Ja, bild med han från D.O. Jag dör ju nu kommer jag mot dig. Ja, jag tar bil. Ja, du tog också bil. De kommer med grappler. Men vad skulle du säga då om jag har fixat in Semi här i denna videon så du ska få spela med? Nej. Det där är cap alltså. Här kommer han, Semi. Nej, alltså kan... Hello there man, how's it going? Alltså what the hell. How's it going? Alltså what? Alltså jag vet. Har du några heals eller? Medkit och mini kan ha. Alltså det där är sånt att du inte ens erbjuder det. Nej, men jag visste inte vad du liksom, du bara drog med bil. Jag visste ingenting, du bara flydde ju som en chicken. Jaha. Här är jag big shield åt dig. Eller det ligger tunnor här inne som vi kan ta. Här ligger 4 tunnor och sen mer uppe. Okej. Okay. Men alltså tycker du inte det är sjukt då? Var det sjukt eller va? Att Semi ska komma in. Nej, eller ännu bättre, Savage. Nej, hade, nu när jag känner Savage, hade du blivit glad om han hade kommit in och spelat med oss? Alltså jag hade blivit glad för att då hade vi i alla fall vunnit ett game. Och ja, du hade ju dött såklart, men ja. Alltså fatta att det ens var i samma game som Savage. Ja, då har jag varit så att... Alltså, när då? I en cup. I en cup? Vad för cup? Solo Victory Cash Cup. Folk här. Var du med han då? Nej, jag mötte han. Han är cracked på mig. Knock, det är fler här. Det var ditt main skin, du dödade precis. Ja, jag tänkte inte på vad det var för skin.
Vadå, har du mött honom? Ja, alltså jag mötte han i en match i Cash Cup. Aha, men hur gick det då? Alltså jag dödade inte han, men ja. Nej, hur vet du att du mötte han då? Jag såg ju det på hans stream, vad tror du? Allihopa, jag fattar ingenting nu längre. I videon så dödade han ju honom. Jag fattar ingenting. Vad menar han? Vet han inte om? Va? Ja, jag råkar muta. Ja, jag märkte det. Du sa ingenting. Men vadå? Så du såg på hans stream och så var ni inne i samma game och sen så bara sket ni i varandra? Så du streamsnipade han med alltså? Nej, kolla. Alltså, wow, Kebbe. Alltså... Du blir anklagad för streamsniper på varenda kanal. Du har ju streamsnipat mig. Jag vill bara klargöra det en gång allihopa. Det var för någon vecka sedan så streamsnipade Erik mig i ett vanligt game där vi dödade varandra. Du kan lägga in ett klipp på det här. Jesus! Du skämtar! Alltså vi dödar varandra på riktigt! Vänta, var det Noob-Erik som dödade mig? På riktigt? Enligt ryktet så säger folk att detta är Noob-Erik. Vi ska kolla det. Alltså det kan ju inte vara Noob-Erik. Han streamsnipar väl inte? 1, 2, 3. Va? Vi dödar varandra. Alltså va? Vänta. Streamsnipar han mig? Jag måste ringa Noob-Erik. Hallå? Alltså Kebbe, jag tror så att jag dödar dig. Nu ska du förklara här. Varför ser jag dig döda mig? Jag visste inte så att det var du. Jag kan förklara allt här nu. Moments later. Alltså du kommer ju aldrig mer komma tillbaka till streamen. Nej, jag har inget att säga. Och nu så får man ju reda på då att Noob-Erik kollar på Mr. Savage stream när de är i samma turnering. Nej, nej, alltså what else, Kebbe? Vad tror... Jag tittar ju alltid på hans stream när han kör Solo Victory Cash Cup, för han slaktar ju alla. Och hur ska jag då veta att jag kom in i samma som han? Och när jag väl visste det så håller jag ju mig borta från han, för jag vill ju liksom inte bli kallad för streamsniper. Så... Men hur visste du att han var inne i ditt game då? Jag såg ju att vi hade samma buss och sen, vad heter det? Men han kör ju anonymous. Nej, inte den gången jag. Ja, då stod det hans namn. Nej, min fan vad dåligt nu, Erik. Det är klart Savage kör vi med Anonymous. Det är inte så att han skulle ta väck Anonymous. Till och med jag kör med Anonymous. Ja, det vet jag. Nej, men det här var inte i den här säsongen, tror jag. Vilken säsong var det då? Det var... En kill. Så är det för pleb. Nej, det var semi-pro. Det var OG-säsongen, sa du det? Ja, jag tror det var det. Det borde varit det. Nej, alltså jag tycker det låter som så mycket... Ja. Där har du din matchmaking. Alltså, wow. Det är din matchmaking. Det här är din matchmaking. Alltså, jag får ju nästan kontakta min kompis, Mr. Savage, och berätta detta fan. Nej, Wattel, ni är inte ens kompisar. Ja, det finns ju bild på oss. Ja, Wattel, det finns bild på dig och mig också, men vi är inte kompisar för det. Ejo, vad är det för toxic? Va? Jag är toxic. Ja, det är ju sanningen. Är detta första gången vi kör i chapter 5, by the way? Nej, alltså, ja, fall man räknar bort kupp. Nej, jag vet inte. Jag är lite besviken dock. Vadå? Att man får reda på att du har varit i samma game som Mr. Savage, men du har streamsnipat honom. Nej, det har jag inte gjort. Men du visste att du har mött han. Men vad du gick ute på han den matchen då? Nej, men kolla. Varför skulle jag vilja streamsnipa Mr. Savage i en cup? Eftersom att jag vet att så fort alltså, han kommer slakta sönder mig. Då, alltså, jag vill ju vinna cupen. Varför ska jag då gå på försöka komma in i samma game som Mr. Savage? Man vill ju inte komma in i samma game som han. Nähä. Det make ändå ganska mycket sens liksom. Men vadå? Så du kör alltså zero build eller build turneringar då? Ja. Ja. Men okej, men så du har varit bara inne i samma game som han, men du har aldrig typ så här skjutit på han eller varit nej, i närheten av honom? Nej, inte så. Okej. Okay. Det är han sprutar saken ifall du vill spruta. Ja, jag tar den så. Nej, så wow, Kebbe. Ja, men okej. Okay. Så du säger det. Har du inte annat kul att berätta då? Nej. Nej, man har ju fått reda en hel del att du har streamsnappat Savage och allt annat. Det har jag inte gjort. Men tänk så hade du dödat han i den turneringen och så här random. Jag hade ju inte vet. Alltså, tror du jag tittar och tittar på... Ja, jag hade... Vet du, mitt internet är pissdåligt. Det vet alla. Så jag kan liksom inte... Jag tittar ju på alla streams via min mobil. Och så... Tror du så att jag kan sitta och titta på min mobil mitt i en kupp och försöka streamsnipa samtidigt? Ett proffs. Bro, hi folk. Aj, nu blir jag gick. Ja, men wow, du sa ingenting att du skulle tajma ett skott här eller något. Du sa kan bara här kan vi kunna ta dem här? Ja, kom då. Du är ju pleb ju. Du kan väl inget sånt. Så, det här... Han är här i 97, tagg. Fan, jag han har kupolen. Han har medaljongen menar jag. Alltså då sitter ju fortfarande kvar i boxen här ju. 46 på en dink. Jag skjuter bakifrån. Crack på en. Vitt skin. Ja, han andra med cracked. Den ena är cracked. Han med vitt skin. Han har ju har en 100 medaljonger eller? Längst ner är de. Cracked. Han har ett HP. Ja, det är nytt lag. Japp. Han är över oss, på mig. Han är på mig, Kebbe. Ja.
Cracked, han är cracked. Aj, han har rygg, Kebbe. Oh, wow. Han kommer insprayande, han går för finish. Ja, jag kommer rädda dig nu, Birk. Oh my god. Så är det jag som lägger benen på ryggen och drar. What the hell? Och är detta en tredje nu, eller? Nej, det där är en duo som pushar dig. Är det? Ja, eller han är en av duon. Oh ja. Nej! Oh my god. Oh my god, noob Erik. Nu har vi kört ett game och jag är mutad nu. Ja, med slump så kommer vi in på Mr. Savage. Så jag ska visa Erik nu ett klipp där han möter någon. Och så ska jag då se om han känner igen detta. Ifall han känner igen att det är han som har spelat detta. Men jag har klippt ut Mr. Savage huvud så man ser inte att det är han han möter. Och sen ska jag då visa han det hela klippet. Ska vi då se vad han säger. Okej, så det här ska bli kul. Okej, noob Erik. Jag ska visa dig en liten filmsnutt. Så jag kommer skärmdela här till dig. Kollar du på detta nu? Jag tittar. Okej. Men kolla nu då. Ja. Vad är det här? Ja. Ja. Du dog, eller va? Ja. Känner du igen detta? Nej, jag fattar ingenting. Vad är det här för klipp? Ja, men, jag kollar nu noga då. Ja, du kastar in någon EMP grenade. Du fastnar och så blir du död. Alltså, jag fattar ingenting. Vad är det här för klipp, eller va? Jag spelar om det. Så du, detta säger dig ingenting? Det säger mig att du fastnar på en klippa där. Och sen att du dör. Det är väl det enda det säger mig, eller va? Är det någon kändis du möter? Säg inte att det är Mr. Savage. Ja, men, känner du inte igen detta, eller vadå? Nej, Okay. Säg inte vad det är. Jag fattar ingenting nu. Okej, vänta. Vi ska göra så att jag ska sätta på så du får ljud. Vänta, har du ljud nu? Ja, det har jag. Ja, se om det, du får något mer. Så det säger dig ingenting då? Alltså, jag vet inte vad jag ska säga om den här videon. Du försöker döda någon och så fastnar du och så blir du dödad. Okej, men vi kollar igen här sista gång. Alltså, jag kommer att pausa han. Så när du visade i lobbyn vilka main skins du hade. Ja, kommer du ihåg att jag frågade det? Ja. Ser du, vad är det för skin där bak? Purple Troller. Och det tog du ju på dig i början, eller hur? När? Alltså, nu idag, när du skulle visa dina main skins. Ja. Du var ju detta ett dina. Ja. Ja, men vi kan kolla här då. Det här är ju jag alltså. Och så pausar vi här. Varför står det Twitch Erik 71 där? Vänta, när var det här? Jag vet inte. Det var i december någon gång. Vänta, va? Känner du inte igen detta klippet? Nej, jag känner inte igen det. Snälla, kan du visa mig vad det är från? Alltså, du känner det här. Om du kollar miljön här bak. Är det chapter 5? Jag känner fan inte igen vart det är, men ja, är det chapter 5 är det här? Ja, ja, men det är chapter 5 mat, men till och med han skjuter idag. Ja. Eller hur? Så du känner inte igen det? Nej, säg vad, när det var, tack. Eller vad det var i för... Var det i kupp? Okay, eller var det i vanligt game? Du ska se en annan vinkel från det. Okej, okay, är du redo? Ja, visa. Jag vill jävla skärmen. What the hell är det här? Nej. Det här är, måste vara fejk. Det där måste vara fejk. Det där måste vara fel. Nej, nej, Kebbe, det där. Vänta, va? Vänta, va? Alltså, det där måste vara fel. Kolla, nej, det här är inte fel. Kolla, jag kan gå in här på en så. Här, Mr. Savage. Men vänta, när var det här? Går man ner här, what is this move? Det är den 19 i 12. Vänta, jag måste in på TikTok och kolla. Vänta. Men är det du då? Alltså, kolla här, Twitch Erik 71. Alltså, vänta, va? Och vet du vad det sjuka är? Att du faktiskt, när vi spelar nu, så säger du att du har varit i samma game som Mr. Savage i en cup. Och det var helt random att du kom in på det. Och så visade det sig att du har ju... Och du sa ju också att du skulle ha 10% chans att döda Mr. Savage i en 1v1. Nu har du ju dödat han. Men det där var bara tur. Alltså, det där är ju inte... Det där säger ju ingenting. Nu får jag panik. Jag vill gärna komma ihåg när det här var. Eller hur sammanhanget var. Alltså, vad var det här för grej? Ja, men hur känns det att du har dödat han? Men... Är du chockad? Ja, jag är fan chockad. Har du någonting du vill säga till Mr. Savage? Så varför får du ta det på engelska? Nej, jag har inget att säga. Ja, men någonting. A good game. Så nu vet vi det allihopa, alltså, att Blue Erik är den som har dödat Mr. Savage i ett random game tydligen. Han alltså, snackar om din movement, att du är pleb. Ja, jag vet att jag är pleb. Jag kör på kontroll. Okej, Nubia, har du något sista ord? Nu är jag helt skakig. Jag vet inte vad jag ska säga. Har du något sista ord till alla som kollar på denna videon då? Jag är skakig, Ebba. Och mer? Alltså, om jag hade dödat Mr. Savage hade jag gjort typ affischer, planschat ut, satt upp på mitt rum. Kanske så. Men du säger ingenting. Jo, men jag är glad. Men
det som stör mig mest är att jag inte, alltså jag vill gärna så här, se hela gamet, för jag vill, alltså det där momentet säger mig ingenting. Jag fattar ingen, alltså så här. Vi har ändå fått reda på nu att du kollar på en stream och stream sniper också. Nej. Ja, det har vi fått reda på innan i videon när du berättade det. Se ni detta på YouTube, kommentera vad ni tycker om detta, att Noob Erik har dödat Mr. Savage. Kommentera, är det sjukt eller är det inte sjukt? Men, och tumme upp och subscribe på kanalen och använd Creator Code Kebab i itemshoppen. Noob Erik har ett sista ord. Så jag är allt darrig, så jag vet inte vad jag ska säga. Hej då! Ja, hej då. Åh, fy fan, jag skakar.